Göteborg, ta emot henne som hon vore eran egna. Håkan Hellström för tusan. Här har ni. Snarare än en tolkning av Håkan Hellström så är det nog en hyllning till er och att vi fick vara i er fantastiska stad. Och tack kära Magnus som steppar upp och hjälper mig med den låten. Yes. Varsågod Sarah. Gustav Adolfs torg, a.k.a. Kärlekens torg. Din musik räddar liv.